Max, ska du träna ännu mer flås nu? Har vi inte nog med flås för golfare? Jo, det kanske vi har, men vanligtvis vet jag hur det brukar bli. Det finns de som tycker det är härligast att jobba i vårt Sagittarplan, de som tycker det är härligast att jobba i sidled, eller de som vill ha det rotationella. Och jag vill ge er alla varianter av det. Så därför fortsätter vi även den här veckan med att titta närmare på ett sätt hur jag kan använda mina, jag säger jumping jacks och mina shuffles eller sidoförflyttningar eller ryck eller vad ni vill kalla det. För helt enkelt träna vårt flås i golfsvingen, men också träna uthålligheten i golfsvingen. För att orka träna mer, spela mer, få kroppen att anpassa sig bättre, orka mer kort och gott, vilket jag tycker är en väldigt viktig del. Vi har varit igenom, som sagt, framåt bakåt, vi har varit igenom sidled. Och i grund och botten handlar det om att öka pulsen samtidigt som jag får göra mer, ska det kanske kalla det golfliknande rörelser, det kanske inte är så golfspecifikt just nu med tanke på när pulsen går upp, hastigheten ökar, så inte jag ute efter perfekta golfsvingsrörelser, det tror jag du kan se på mig också. Det jag är ute efter är mer bara att jag försöker röra mig åt det hållet på ett sånt sätt så det kan liknas vid en golfsving, samtidigt som jag också får flåset att jobba upp lite grann. Lite blandad kontroll, lite blandad flåsträning, det är en riktigt bra start. Och då är ju frågan, okej, framåt bakåt i vanlig ordning, inte så svårt att hänga med på, vi behöver förstå hur det hänger ihop. Höger och vänster, inte heller det är så svårt att hänga med på, men ärligt talat, vårt transversalplan eller rotationella plan eller att rotera och göra det här, Max, det låter faktiskt ganska avancerat. Och jag förstår det. För vad är egentligen vårt rotationella plan? Ja, men det är ju det här. Och hur ska jag svinga upp en golfklubba här egentligen? Och bra fråga. Eller snarare, hur ska jag göra det här till en jumping jack till exempel? Hur ska jag kunna rotera i allt det här? För att bättre förstå det tänkte jag att jag börjar med att visa en vanlig klassisk jumping jack fast i vårt rotationella plan. Och det är ju då att mina fötter kan röra sig, eller min underkropp rör sig åt ett håll, överkroppen antingen åt samma eller åt motsatt. Vanligtvis blir det motsatt, så när jag börjar här så mina fötter går till höger, mina armar till vänster. Och det här tror jag du känner igen en hel del av. Och det är klart, då kan jag använda samma sak, och som du har känt igen med det här laget så använder jag inte bara armarna den här gången framför mig över bröstet, utan jag kommer istället använda dem som en golfdel. Så jag utgår från samma position här. Det jag kommer vilja göra är att hoppa. Jag tar fötterna till vänster så att jag går bak med armarna till höger, så härifrån. Så kommer jag vilja använda det här på en golfdel. Då kommer jag vilja bryta ner lite grann för att inte ha allt för stora rörelser. Så jag kommer utgå ifrån min uppställningsposition. Jag kommer hoppa med fötterna till vänster. Och sen drar upp klubban till höger. Och sen kommer jag hoppa tillbaka. Så att jag sen då går till andra sidan. Pang, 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 pang. Så du ser blir det lite järngympa. Upp, ner. Upp, ner. Upp, ner. Upp, ner. Och jag ökar farten. Så blir det mycket svårare, och det här är utan tvekan den delen jag behöver bli bättre på när jag tror du förstår vad jag vill komma åt. Här hade vi också kunnat nöja oss med att till exempel göra det med armarna framför oss, så det blir det här. Lite mer golflikt, men fortfarande kanske inte riktigt med en golfklubba i handen. Återigen, hastighet anpassar efter nivå vi är på och hur länge jag orkar köra. Mitt mål är en minut, hitta anpassningen i fart som gör att jag orkar så pass länge. Ännu roligare tycker jag om att göra mina så kallade shuffles här fast i mitt rotationella plan. Och det jag kommer göra nu för att hänga med lite grann är att istället för att gå en rak linje framåt eller åt sidan kommer jag ta en, jag höll på att säga en rak linje runt, men jag kommer göra en båge runt mig. Så utifrån den här positionen kommer jag vilja ta en, två, tre, svinga upp, en, två, tre, svinga upp, en, två, tre, svinga upp, öka farten. Det är lite svårt att kontrollera på det här golvet, känner jag. Och jag försöker gå runt mig. Mer av det rotationella får jag med. Och jag tror du förstår vad det är vi kommer åt för något. Och det är roligt, det är det verkligen. Man ser roligt ut, det gör man också. Men du hör också på mig att jag bygger upp den här flåset. Och där har vi de tre olika varianterna vi kan göra. Framåt, bakåt, höger, vänster. Eller rotera i våra rörelser. Om jag vill göra jumping jacks eller shuffles, helt upp till dig. Om du vill göra båda två, alldeles utmärkt. Vill du göra alla sex, jättebra. Vill du göra en av dem, hur bra som helst. Det handlar mer om att hitta det vi tycker om. Och det är ingen som är bättre än någon annan. Det är mer att vi vill göra det för att träna upp kroppen att klara av det här. Och som jag sa i tidigare videos, för mig är det här ett sätt att
sätta den lilla sista pricken över i på ett träningspass på gymmet eller hemma där jag vill ha upp flåset, men jag vill också göra det lite mer golfspecifikt för att på så vis känna att jag faktiskt fyller en funktion med min flåsträning, inte bara springer, cyklar eller simmar eller någonting sånt, utan jag vill göra det mer golflikt. Och det tycker jag är en viktig del för oss som vill göra, känner att vi orkar lite mer, bygga upp den här uthålligheten ytterligare några steg framåt. Från och med nästa vecka är det inga fler shuffles eller jumping jacks på ett tag, men de är fruktansvärt roliga, det kan jag bara säga dig. Jag hoppas att du tycker om det jag gör här på mspgolf.se. Berätta gärna för mig vad du tycker genom att lämna en kommentar här under. Och hjälp mig att nå fler golfare genom att prenumerera på YouTube-kanalen och gilla videon här under. Så länge för att tack så mycket för att du tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.